Som lärare är internet en viktig komponent för dig när du skapar läromedel. Andra lärare har lagt ut bra exempel, bilder och texter på nätet som är mycket användbara för dig och som du också är välkommen att använda. Kort sagt, du laddar ner dem och infogar dem i ditt nya läromedel. Och självklart publicerar du dig själv på internet för andra. En bra sak. Ja, men vanligtvis bara ett allvarligt problem. Upphovsrättslagen även till synes fria dokument på internet är föremål för detta, i enlighet med bestämmelserna i respektive land. Även i Europa kan detta snabbt bli ohanterligt, då frågan oundvikligen uppstår om vilket lands regler som gäller för dig. I tysktalande länder skulle en sak vara klar. Även till synes fritt tillgängligt material är föremål för upphovsrättsskydd, och kan inte användas utan ytterligare information. Om du inte har någon specifik information om vidare användning kan du bara använda citeringsalternativet. Här är dock överföringen begränsad till typisk citatlängd. Kort sagt blir det komplicerat och i slutändan dyrt eftersom fängelse och böter är möjliga. Ett sätt att hantera undervisnings och läromedel på ett rättssäkert sätt är genom så kallade öppna utbildningsresurser. Öppen innebär Gratis, fritt användbar, kan skrivas ut och kopieras. I många fall kan den också ändras, dvs redigerbar och sist men inte minst kan den publiceras igen. Dessutom förstår vissa författare också med öppen, att open source software används, öppna standarder används och former av öppet lärande stöds också. För att allt detta ska vara möjligt måste det finnas en lämplig reglering av personerna som skapat verket men för att detta inte alltid ska behöva regleras bilateralt. Skriftligen finns det möjlighet att reglera detta generellt, för alla vem använder resursen med hjälp av en licens vill använda. Nu nämnde jag i början att varje land har sina egna lagregler, och även i Europa är vi långt ifrån att ha en enhetlig upphovsrättslagstiftning. Så det behövs kontrakt som gör att material kan användas fritt. Sådana kontrakt kallas även licenser. Det är ett stort steg framåt att vissa människor har tagit på sig denna uppgift att utveckla sådana globalt giltiga licenser som tillåter öppen användning. De mest använda licenserna av denna typ världen över är Creative Commons-licenserna med särskilt fokus på dokument, texter, videor och även undervisnings och läromedel. Öppna utbildningsresurser är utbildningsresurser som görs tillgängliga under öppna licenser. Offentliga resurser ingår också. I många europeiska länder är resurserna offentliga och människorna som skapade verket har varit döda under mycket lång tid, vanligtvis över 70 år. Öppna utbildningsresurser och öppna licenser är därför svaret på de strikta och annorlunda upphovsrättsreglerna så att alla kan använda utbildningsresurser. Så vad är argumenten för öppna utbildningsresurser? De är 100 gratis. De är tillgängliga som gratis och det kostar inget att använda dem. Öppna licenser gör användarvillkoren tydliga för alla. Öppna utbildningsresurser kan enkelt skapas och redigeras av många, vilket uppmuntrar nya former av samarbete. Öppna utbildningsresurser är vanligtvis aktuella eller kan uppdateras eftersom justeringar kan göras av vem som helst. Öppna utbildningsresurser säkerställer lika möjligheter eftersom de är tillgängliga för alla och därför också ge många andra utvecklingsmöjligheter och inkludering. Öppna utbildningsresurser är vanligtvis innovativa och moderna eftersom de mestadels arbetar med ny teknik. När allt kommer omkring kan öppna utbildningsresurser vara olika. En lärobok, en presentation, men också en bild, en video, ett lärobjekt. Oavsett om de är traditionellt analoga eller innovativt digitala känner öppna utbildningsresurser, helt enkelt inga gränser.